Nils Elias Kristoffer von Dardel, mer känd som Nils Dardel, föddes 1888 i Bettna i Södmanland. 1917 förlovade han sig i hemlighet med Nita Wallenberg. Men förlovningen förklarades några år senare av Nita Wallenbergs familj då Dardel inte ansågs uppfylla kraven för ett ingift i familjen. Risken att Wallenbergs släkten skulle få en snyltare på halsen bedömdes som hög. Nils Dardel som var bisexuell hade även en intim relation med konstsamlaren Rolf de Maré som var verksam vid det Svenska balletten i Paris. Men det är framförallt som konstnär Nils Dardel är känd. Ett av hans mest kända verk är förmodligen ”Den döende dandyn”. 1984 såldes tavlan för 3,4 miljoner kronor, vilket var det högsta pris som dittills betalats för ett svenskt konstverk. Fyra år senare såldes tavlan för 13 miljoner kronor. Tavlan ”Den döende dandin ägs idag av Moderna Museet, där den finns utställd. Rekordet har sedan slagits av en annan tavla målad av Dardel. ”Vattenfallet” som 2012 såldes på Bukowskis för 25 miljoner kronor vilket gjorde den till den dyraste svenska modernistiska målningen som någonsin sålts. Dardel finns förutom på Moderna Museet representerade på bland annat Nationalmuseum, Waldemarsudde, Göteborgs konstmuseum, Malmö konstmuseum och nationalgalleriet i Oslo. Nils Dardel som led av ett allvarligt hjärtfel avled i sömnen på ett hotellrum i New York 1943. Här i graven vilar också Tora Dardel, född Klinkovström, gift med Nils Dardel åren 1921-1934 och även hon konstnär. Hon träffade Nils när hon studerade i Paris. Med honom fick hon dottern Ingrid som blev författare, och som också vilar här i graven. Ingrid Dardel har för övrigt fått en visa tillägnad sig, Ingrid Dardels polska skriven av Evert Taube.